Tja! Så efter mitt besök på Modigo och helgen efteråt, vilket var för några dagar sedan, så har jag kunnat smälta, tänka och fundera på utredningen. Och jag tycker inte att jag fick nog tid för att prata om saker som behövdes prata om. En timme gick åt att jag skulle få berätta och prata om saker. En och en halv timme gick åt mamma och resten av tiden gick åt de här begåvningstesten. Jag tyckte inte ens han skrapade på ytan på av det som jag ville ta upp. Så jag ringde dem i måndags och frågade ifall det fanns ett ställe att kunna komplettera information på. Och shoutout till psykologen Anna borta. För hon sa att det gick hur bra som helst. Det jag behövde göra var att skriva ner det jag ville komplettera och skicka det via brev. Så jag gjorde det. Jag satt igår kväll och i morse i Word och skrev. Och totalt så råkade det bli 5 A4-sidor som jag skickade till Modigo för komplettering. Och hon sa också att jag skulle kunna, eller att de skulle kunna kontakta mig ifall det var någonting de skulle vilja veta mer om. Så väldigt flexibla och enkla att ha att göra med på det sättet. Så tummen upp. Så det känns mycket bättre att kunna veta om att saker som jag inte kunde säga då blev sagda. Så det kunde ingå i själva utvärderingen och utlåtandet sen. Titta! Nu är två katter där. En här. En där. Och en som äter. Där. Okej, okay, ska vi säga hej då, Albus?